den uppfattningen jag hade liksom var ju, ja men, kan jag säga det? Ja, du kanske kan säga vad du vill. Kan jag det? Ja, du kan säga vad du vill. Ja, du kan säga vad du vill. Jag tyckte att ni två såg ytliga ut. Alltså utseendemässigt liksom. Jag sa till Jeff och Annika att de såg för plastiga ut. För att det var det som jag tyckte på bilden. Så allt hat gör det mesta av allt i hela världen. När man dömer någon för ett utseende. Jag är så jäkla trött på att bli dömd väldigt mycket på yta och det här naturliga. För att vad är egentligen naturligt? Jag måste ju fråga, vad på mig är onaturligt? Jag frågade Jonathan vad på mig som såg plastikopererat ut. Alltså jag tar inte låt. Jag kan säga... Är du helt säker på det? Ja, det är bara så. Ställ dig upp då. Och då så sa han, ställ dig upp. Alltså det där var fett konstigt. Jag kände att Jeffe tog väldigt illa upp av det här eftersom hon också har opererat sig. Jag kan säga så här, det här är min riktiga hårfärg. Ja. Det här är min riktiga näsa. Det här, faransan är fint, tuttan är fint. Jag har alltid velat göra mina tuttar större. Och när man väl gjort det så blir man nedklampad liksom. De opererade jag för jag ville ha större för att jag mådde dåligt. Man ska leva med sin kropp. Är det någonting man inte trivs med och ha den möjligheten att göra en operation eller vad det nu är? Om man vill göra det, då är det ingen annan som ska påverka det. Så jag tycker att det är fel att kolla på en bild och säga till en människa att du är ytlig. Hon kan kanske ha sagt att jag tycker att de silsar. Det hade du nog kunnat acceptera. Nej, det blev en jävla kalabalik alltså. Hela gänget, hela jävla huset bara gick emot mig direkt för att jag sa att jag var emot utseendet liksom. Men det behöver inte vara så. Så nej, men, de har sminkat sig eller kanske... Alltså jag tycker att det spelar fan ingen roll. Ja men nu snackar vi om då. Man kan bara utgå från det man ser och det är utseende, bara that's it. Det är som att säga du och jag ytterligare bara för vi gillar att träna. Jag känner mig liksom in the corner liksom så här, och det trivdes jag verkligen inte i. För det är inte den personen jag är överhuvudtaget. Det är det jag ser just då. Jag kräks på sånt.